Och Raff idag ska vi ta och lära oss lite grann om olika sorts träningsmetoder. Vi kanske kan få höra, oj, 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 vad det går till här. Vi ska få höra, ojsan, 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 vilken sorts träning som, oj, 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 oj. Vi kanske kan få höra lite grann vilken typ av... Kommer du upp där nu igen? Håller på med intervallträning. Ja, intervallträning heter det. Va? Intervallträning. Det är intervall. Vad säger du? Det heter intervallträning, inte intervallträning. Nu provar vi fall. Har vi varit bättre än här? Ja, det är ett fan. Nu får du väl nu med magasinet. Jaha, hej! Jag skulle vilja spela lite kort, men jag tror du frågar det kanske. Ja, då har du kommit till rätt ställe. Det kan... Så, jaha. Och nu, ursäkta, ja. Jag låg i lumpen så testade han nervgas på mig. Åh, jag förstår. Du vill spela.